Tjenare allihopa, i denna dag. Jag har inte kammat mig eller någonting, men det skiter vi. Det är så här att jag vill faktiskt spela in den här filmen med tanke på Dalbins garage. Han gjorde en video igår som jag fick en föranvisning på. Och jag tyckte den var så fin, den filmen, den videon alltså. Den var så rörande och den tog mig så djupt in i hjärtat och mina tårar, de bara rann ner för mina kinder. För jag blev så gripen av denna fantastiska människa och hans video när han berättar och att han orkade berätta om detta år som har varit med hans lilla barn som bara var 3-4 månader eller vad det var, som dog i plötslig spädbarnsdöd. Alltså det är något så fruktansvärt att höra och se detta, den lilla söta pojken. Det var så mycket fina bilder i den här videon. Och att de sen blev misstänkliggjorda av polisen också, det var väl också det värsta man kan tänka sig. Att bli misstänkliggjord av polisen, att man skulle ta tur på sitt eget barn. Ja, det är så ofattbart så det finns inte ord för det. Men det är klart som han sa då, polisen måste göra sitt jobb. Men det finns ju idioter som tar livet av sina barn, visst gör det det. Men alltså det var så vidrigt att höra detta och så, men och samma när han bar kistan till graven och sitt lilla barn, alltså det gjorde så ont i mig. Jag var så ledsen för eran skull, David, och jag förstår inte att du orkade, men du måste vara en väldigt stark person. Men det är som jag sa också, att blåser man en ballong för mycket luft i ballongen, då spricker den. Och det är samma med oss människor, vi måste ibland öppna ventilen och släppa ut överflödig luft, annars så spricker vi också. Och det är väl så det fungerar med oss människor, vi måste öppna ventilen och det gör vi ibland genom att vi blir arga på olika sätt och av olika anledningar blir vansinniga. Och då gör man det genom aggression, då öppnar man den ventilen, va. Och det är väl samma sak när man är ledsen och förtvivlad. Man pratar med människor man har förtroende för och berättar och öppnar sig. Som du gjorde i den här videon då. Och jag vill ägna den här videon till dig, David, och din familj. Endast till er. I den här videon skänker jag mina tankar till er. Och gratulerar i förskott till det kommande liv som ni ska ha. Alltså det jag menar är den lilla bebisen som är på väg nu, som inte ännu har blivit född. Jag önskar både det lilla krypet och er alla naturligtvis all lycka i världen och hoppas att det ska gå bra med detta. Det får inte hända någonting mer nu och att det aldrig kommer att drabba er mer. För ni är en jättefin familj tycker jag. Och du är ju en allkonstnär av stora mått, David. Du är ju en fantastisk människa. Kan göra så mycket som du kan. Du kan så mycket, du vet så mycket. Och det du vet, det tar du reda på. Du är en allkonstnär utan dess lika. Alltså, det är helt otroligt att lyssna på det. Och vill man ha hjälp med någonting så frågar man dig, bland annat. Och du är alltid vänlig och trevlig och ställer upp och så vidare. Så att all heder till dig. Och din familj, måste jag säga. Så att jag vill önska er speciellt då i denna stund, er och din familj, en riktigt, riktigt god jul och ett gott slut på det här året. Och att det nya året börjar bra, Dalbin. Jag önskar av hela mitt hjärta att det ska börja bättre det nästa år än det som har varit nu för dig och din familj. Jag önskar verkligen det. Så att all kärlek till er och ha en fortsatt trevlig helg. Nästa lördag är det julafton och då kommer förmodligen tomten till er. Det har jag svårt att tro att den inte skulle göra. Så ha det så gott allihopa och ni andra som tittar på detta också naturligtvis. Ni får ha en trevlig jul allihopa. Men jag återkommer längre fram med det i veckan. Okej,
Tjingeling från en hattlös sheriff idag.